This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. BetSafe.com, Europe's only online betting site for MMA. Sebastian Wendel Martinez med vanligt här med Kim Dahlgren som besegrade Marcus Johansson via teknisk knockout i den femte ronden. Hur känns det att vinna här framför hemmapubliken? Det känns otroligt skönt. Det var min första B-match också. Så att göra min första B-match inför den här publiken, det är helt otroligt. Det var en väldigt spännande match. Han såg ut att ha det väldigt skadad i den första och andra ronden. Hur skadad var du? Han fick ju in ett bra knä. Det kändes som när jag gick ner att jag inte kunde andas. Men, vi tränade ju jättemycket på och ta det lugnt. Om man väl åker ner liksom och tar de 10 sekunderna man har. Ta det lugnt liksom. Och då fick jag tillbaka andningen. Och sen i tredje ronden så kände jag att jag fick tillbaka allting. Jag kände mig lite trött. Alltså i femte ronden så kändes det som första ronden. Så att det märktes för att du såg verkligen ut så att när du kom in i den tredje ronden som du hade någon form av motivation eller du hade någonting så du kände att du hade lite mer styrka. Jag kände att liksom det hårdaste han hade gjort mig, det var knät. Det var det hårdaste han kunde göra mot mig. Slagen tog inte, sparkarna tog inte. Det var knän kunde göra. Och när jag kunde liksom kontrollera i clinchen. Vi tränade mycket clinch så att jag kände att i clinchen har jag han. Så han fick in det knät men inga fler knän. Så att, och knän är min egen specialitet. Så att, det var också någonting jag såg. Du såg väldigt bra ut i clinchen. Väldigt många knän. Ja. Domaren höll ju på att bryta flera gånger just på grund av alla knän som du träffade. Så du har tränat mycket på det? Ja, vi har ju tränat väldigt mycket på just hålla stabilt clinch. Sätta rak knän. Det har ju varit väldigt mycket diskussioner här med clinchen. Att det är tråkigt att kolla på att det är lätta tekniker. Men man såg ju själv att det är inga lätta tekniker i clinch. Utan det krävs bara teknik. Så. Och hur ska du fira vinsten? Jag ska fira med mina kompisar. Och börja träna på måndag igen. Och så när kan vi se dig tillbaka i ringen då? Så snart som möjligt. Det ser vi fram emot. Det var Sebastian Wendel Martinez med vanligt med Kim Dahlgren som besegrade Marcus Johansson via teknisk knockout i den femte ronden. Tack så mycket, grattis ministern. Oh my god. Programmet presenteras av betsafe.com.